Samuel Gustafsson. Letar efter Jeremejeff med känsla. Jeremejeff gör 1-0 Häcken. Ett väldigt vackert mål. En precis passning från Samuel Gustafsson. Perfekt första touch. Och så är det 1-0. Och det var så skönt för Jeremejeffs del, för det var första allsvenska mål för säsongen. Han gjorde en strålande försäsong. Oj, vad behärskat. Och som sagt, den här framspelningen från Samuel Gustafsson tyder också på en väldig spelsförståelse. Simon Sandberg. Sandberg ger mig F. Samuel Gustafsson och titta på avslutet! Titta på avslutet, det är så kyligt! Det är ju så oerhört vackert! Och det är en spelare med stort självförtroende, en spelskicklighet, en spelintelligens. Och ja, det är ju så väldigt vackert. Hela anfallet. Och så har man spelare som kan göra det där lilla extra. Titta på det här. Det är ju så oerhört vackert. Simon Sandberg till Samuel Gustafsson. Det är 2-0 till BK Häcken. Minut 25. Utan bort till delen. Sjöstedt tar emot. Kouakoua skaffar sig det skottläget. Och så är det reducerat! Falkenberg är tillbaka i matchen. I sin första match från start. Så gör Enoch Kouakoua. Nödvändigt reduceringsmål. På stopptid i den första halvleken. Och det är väldigt vackert. Som sagt, man inte tror att Falkenberg är med och ska komma tillbaka i en match. Då är det plötsligt så smäller det till. Mottagningen är bra. Han lägger bollen till rätta. Och så knorrar han ju den alldeles perfekt. Paulinho gör på det viset! Så slår man en frispark. Paulinho målskytt igen. Det är hans fjärde start. Det är hans fjärde mål. Han är helt enkelt ruskigt bra. Frisparksmål, minut 65. Han gör mål igen, Paulin. Han gjorde 2 mot AIK senast. Och det är inget snack. Och Martler har nästan växt fast i gräset där nere. Paulinho. Paulinho i mål! Paulinho smäller in den via underkantribban i mål. Han är en sån oerhört stark målskytt. Han har ingen vinkel alls. Alla på banan väntar sig en passning. Han smäller till. Och som han gör det. Paulinho. Femte målet. Fjärde starten. Ja, som sagt. Det skiljer i spetskvalitet. Häcken har Paulinho. Nu har han gjort 4 mål på 2 matcher.